And now we are going to cross the border. Nej, jag skojar. Det här måste man ju nästan filma, så det är ju nästan självklart. Du har köpt förbi tullhuset i bilen. Ja. Fortfarande pratar de svenska här. Snart jäklar så byter de från helt och hållet. Jag tänkte det är lite kul med lite film så att jag kan kolla. Det är så länge sedan jag har det i Haparanda så... Nej, det ska vi se. Har vi någonting vi ska tulla? Nej, det är ingenting att tulla. Är du säker? Nej. Nej. Det var den här. Det som är till var. Ja. Nu ska vi se. Det går ju fast. Ja, man kan inte vara med så bra. Här har det... Det är inte så många bilar. Vad kan det vara? Det var 23 när vi var i Råne. Vad kan det då vara? Det är sen 20 upp till Haparanda. Ja.